Rustad, rak och pansarsluten gick jag fram. Men av skräck var brynjan gjuten och av skam. Jag vill kasta mina vapen, svärd och sköld. All den hårda fiendskapen var min sköld. Jag har sett de torra fröna gro till slut. Jag har sett det ljusa gröna vecklas ut. Mäktigt är det späda livet, mer än järn. Fram ur jordens hjärta drivet, utan värn. Våren gryr i vinterns trakter, där jag frös. Jag vill möta livets makter, vapenlös.
lyssnar. Välkomna alla som lyssnar på livestreamen. Welcome any international people who listen to the livestream. We will now have a 30-minute intermission and then we will come back with some other music. Thank you very much. Tack så mycket. Thank you.
Välkomna tillbaka. Nu är vi inne i den andra avdelningen i den här min examenskonsert. Före paus så hörde vi ett stycke som jag hade komponerat. Det var Sokrates dröm. Där jag har tagit inspiration från en idé som kommer från en författare som heter David Deutsch. Som har en idé om att det finns statiska och kreativa krafter i universum på något sätt. Eller man kan tänka på det som olika samhällen. Man kan ha ett samhälle där man försöker kritisera och förbättra idéer. Eller ett samhälle där man försöker bevara idéer så likt som möjligt. Och Aten är då ett exempel på en sån här, ett av de första samhällen där man försökte låta folket vara med och bestämma och så vidare. Och Sparta var då det här samhället där alla ska bli krigare och likadana som sina föräldrar. Så det var liksom som en liten grundinspiration till det här stycket. Och de som spelade med mig där, den fantastiska stråkkvartetten som var med, det var Rebecca Hansli på första fiol, så var det Bina Flensner på andra fiol, Christian Aurelius på viola och Freja Apelqvist på cello. Och nu så blir det lite mindre musik av mig och mer av andra kompositörer som jag gillar väldigt mycket. Vi ska börja med att spela en låt som heter Invitation. Nej. Vi ska börja en låt, de är lite lika i titeln. Vi ska börja att spela en låt som heter How Insensitive, som är skriven av Antonio Jobim. Och efter det kommer jag hit och prata lite mer. Tack så mycket. Jag är väldigt glad att ni är här. Thank you.
Tack så mycket. Även om det kanske inte är jättetydligt på om man dömer musiken som har varit fram tills nu, så är jag faktiskt väldigt glad över att vara här. Det här är min examenskonsert. Det är under väldigt speciella omständigheter. Men det har också blivit en väldigt speciell examenskonsert för att jag har fått tillfälle att ta hit några av mina äldsta musikvänner. Och de är här i bandet idag. Vi har till exempel Albin Westerberg på gitarr. Han är, det kan man säga, är min första medmusikant i livet. Så det är faktiskt helt, det är ganska otroligt att du är här idag. Och spelar bättre än någonsin. Och faktiskt på den tiden som vi var medmusikanter, då spelade, först jag spelade gitarr, men det var ju ingen chans med med Albin här. Och den andra ännu äldre vännen faktiskt, men det var mycket senare vi började spela musik, det är Maria Dahlin på trummor. Vi gick i samma klass från ettan till sista året på gymnasiet, så det är verkligen en gammal vän. En resa. Och här är några av mina nya vänner. Vi har Erik Karlsson på bas. Och Josefin Persson på sång och flöjt. Det var alltså låten How Insensitive av Shobim. Nu kommer vi spela en låt av en annan oerhört speciell kompositör och väldigt intressant, Thelonious Monk. Han skrev, han var en jazzpianist som skrev kanske de mest unika kompositionerna som i alla fall jag känner till. De är väldigt korta och väldigt täta på information, kan man säga. Eller de är väldigt kondenserade. När jag hör en Thelonious Monk-låt, då tänker jag lite på Ernest Hemingway. Han skrev i sin, det finns en samling
skrifter om att skriva som någon sammanställde från olika brev som Ernest Hemingway skrev. Och då sa han att när han har skrivkramp, då sa han till sig själv, skriv en sann mening. Och Thelonious Monk-låtar, de känns lite så för mig. Det är liksom en mening, liten, sann, perfekt. Här kommer den. Monk's Dream av Thelonious Monk. Thank you.
Thelonious Monk. Nu ska vi spela två låtar till som jag har skrivit. Den första låten heter Vi får se vad som händer. Den andra heter Jag har inget. Den första låten Vi får se vad som händer är i vanlig stil ganska sorglig. Men Jag har inget är faktiskt min enda glada låt. Men den har en liten sorglig titel för att kompensera. Men de här titlarna, jag vet faktiskt inte vad den andra titeln betyder. Vi får se vad som händer. Det betyder helt enkelt det. Vi får se vad som händer. Framtiden är oviss. Man vet aldrig vad som händer. Och det är både bra och dåligt. Det finns en frihet i det. Det kan bli bättre. Men man vet aldrig vad som kommer hända. Till exempel i måndags trodde jag att det skulle sitta 50 personer här. Men det gör det inte nu. Men jag är glad åt de som sitter här i alla fall. Så nu kommer Vi får se vad som händer. Och sen, Jag har inget. Tack så mycket.
Ria Dahlin på trummor. Nu ska jag spela den här låten som jag sa att vi skulle spela först. Men nu på riktigt. Den låten heter Invitation. Och inte mycket mer att säga om den, för jag vet inget mer. Your smile, hold a strange invitation. Somehow it seems we've shared our dreams, but where? Time after time, in a room full of strangers, out of the blue, suddenly you are there. Where?
your smile, hold a strange invitation. Somehow it seems we've shared our dreams, but where? Time after time in a room full of strangers, out of the blue, suddenly you are there. Så vi tar den nu. Den är så bra, jag förstår inte jag kunde glömma bort det. Men det hände, och det är låten som den fantastiska vissångaren Olle Adolfsson skrev, som heter Trubbel. Och där får vi lämna mycket plats åt vår fantastiska sångerska och flöjtist Josefin Persson. Så här kommer, då blir det två halvbossor i rad. Men det är så vi rullar. Så här kommer Trubbel av Olle Adolfsson. Litet slag. Och jag
jag kände det som även jag var radad. Jag ville slåss och gick mot mitt livs nederlag. Saker som han glömde hem till dig. Jag går omkring i mitt Pompeji bland ruiner. Jag traskar runt i resterna utav mitt liv. Men du ska aldrig ge mig pikar om sekiner. Och aldrig ska du bli någon annans tidsfördriv. Dig ska jag älska, livet ut, dig har jag kär. Dig ska jag älska, livet ut, dig har jag kär. Då ska vi spela en låt som heter It Could Happen To You. Visst har jag det rätt då? Ja, den låten. Jag har tänkt ganska mycket på den här låten under det här året. För det är verkligen det här året då kom krisen till oss som inte är vana med en kris. Och så det kan man, när man inte är med i en kris kan man alltid vara tacksam för att man inte är det. Men man kan komma ihåg att it could happen to you. Thank you.
your heart from sight, lock your dreams at night, it could happen to you, don't count stars or your mind turn. Tack så mycket. Nu kommer en låt från en annan verklig jazzlegend som jag och Albin har sett live en gång på Stockholm Jazz Festival. Nu ska vi spela en låt som heter No Mo, som är skriven av Sonny Rollins. Vet du något roligt om Sonny Rollins? Han lever fortfarande. Han lever. Det är ju fantastiskt.
92. Vi sänder vår kärlek till Sonny Rollins. Han ligger bakom mycket av jazzen, får man säga. Thank you.
Tack så väldigt mycket. Nu har vi kommit fram till kvällens sista låt. Kvällens sista låt kommer bli Värmlandsvisan. Inte bara för att vi är här i Värmland, det är också väldigt fin. Innan vi spelar den här sista låten så vill jag bara tacka min pianolärare Daniel Nordgård för allt jag har fått lära mig från honom. Jag vill tacka min familj som är här, som har stött mig så länge jag kan minnas. Tack till alla fantastiska musiker som har spelat, som har kommit hit för att vilja spela med mig. Tack till, jag vill också rikta ett tack till Julia Mustonen Dahlqvist om hon tittar här. Även hon har varit min pianolärare och har lärt mig oerhört mycket. Och det finns många fler som jag skulle vilja tacka. Men om jag, som man brukar säga, ingen nämnd, ingen glömt. Jo, jag vill tacka Philip Miller som har hjälpt mig väldigt mycket med min komposition Sokrates dröm. Ja, då blir Värmlandsvisan och det blir sista låten för ikväll. Tack så mycket. Krona bland Svea rikets län, och kommer jag än mitt i det förlovade land, till Värmland jag ändå återvänder. Ja, där vill jag leva, ja, där vill jag dö. Från Värmland jag tager mig en bön.
jag där vill jag dö. Om en gång ifrån Värmland jag tager mig en ö, så vet jag att jag mig aldrig very much. Vi har ett extra nummer. Då ska jag få spela på mitt nya favoritinstrument, melodika. Det som är nackdelen med att spela piano, det är att man kan bara spela toner som har ett attack och sen ett diminuendo. Och det är i princip allt man kan göra. Så hela kampen med att spela piano är att försöka trots det spela melodier. Och ett sätt är helt enkelt att byta instrument till ett instrument där man kan hålla i en ton. Och alla sådana instrument brukar vara så svåra som saxofon, fiol, ja. Men melodika, det är bara att blåsa.